Skulle sätta dig så som han här och hålla i det. Såna. Jag heter det som kallar Glenn Morange. Nej, men vad heter han? Gå... Paul Reed Smith. Ha? Paul Reed Smith. Ja, alltså inte Glenn Morange då. Nej, hade de druckit med Glenn Morange hade de spelat Les Paul allihopa. Jag är ledsen, men det här är skit. Vilken låt är godast att lura då? No Resistance. Är den god? Ja. Ja, den är fan god. Och så Sophisticated Ladies är grym, men. Nej. Jo, den är god. Medicate Me. Ja, den är god. Ja, den är bråkig. Nej, den är god. Mentally Damaged. Ja, den är god om man gör Mauler. Mauler. Vad du kan inte det. Originaltempo då. Asså? Thank you.
fattar det ju så enkelt då. När du finessar den här drillande. Hör du gärna? Kanske jag berättar för folket var vi är någonstans, hur det ser ut, vad det är för grejer. Vi är faktiskt hos mig nu då. Nej, men, här bor han. Ja, här bor jag. Titta, jag kom in i min deluxeutrustade lägenhet. Fan, man kan inte vara med på landet än så här känns som. Vart äter du, vart äter Thomas, du frukost? Thomas hänger av sin käpp här. Ja. Hänger inte den där när vi är klara här så blir jag kvar över natten. Jag gjorde mig inte så förr i tiden att typ om man vill lämna. Du är inte färdig med det. Jag tog det åt halv. Nej, det är armen. Jag är inte färdig med det. Här har vi våran husbjörn. Ja. Stolen är inne på sin sista dag. Kommer bli fetast av sig själv bara för att den är spelad på det sättet. Den kommer bli tjockast så. Jävligt skönt att få höra det så här innan vi går in så att Matte får höra det första gången i studion. Nej.
Bartolini. Kan det bli min grej eller? Brunetti, Bartolini, vad du med? Lagi. Kan det bli min grej? För att kunna styra den. Jag vill ta ner Ryan med allt annat och ta upp den i det här liksom. Men just nu så känns det som att den är så jävla liksom, mäktig och hög så att den svärar över det. Det känns som att jag bara blir glad när jag hör det. Jag vet, jag håller med dig. Jag vet så här, det är jävligt lätt att få med Ryan på skivan och bla bla bla. Sen när det blir en så här lite för liten och tunn pinge. Den, det är ju jävligt häftigt på Bastard. Den klockan och det, den är så jävla fet och god den klockan. Det har vi aldrig fått innan. Det låter som, du vet, man spelar så här med druvan på klockan. Ja, just det. Ja, men här låter, även om man ska spela med druvan på klockan, så låter den. Ja, jag håller med om det. Och det är bara positivt. Sen om den blir svinhög. Fan, det är så få ställen ändå där den kommer vara. Men då enas de att det handlar om hur du spelar på det. Precis. Men då så, då kör vi. Precis. Är det så man stavar till Saja? Robban. Va? Saja. Vad ska du säga? Stavar man Saja så? S-I-J-A. Ja, det har jag sett faktiskt. Saja. Svenska akademin har bestämt det. Saja. Ja. Så det är inte S-A-Y-A då? Soja. Nej, A. Saja. Nej. Nej, jag har faktiskt sett sejar också med R i slut, på slutet. Sejarmatta. Och jag vet inte riktigt, det kanske är så det heter. Nej, jag tror bara det är det. Jag har alltid sagt sejarmatta. Ja. Det är lätt att säga. Det är svårt att stava. Ja. Det är den svåraste låten också. Det är inte bra att beta av den jäveln med en gång. Ja, nu har du sagt det. Ja, två tagningar vet du. Tre till. Klockren, så är det bra sen.
pukar. Jag får lyssna på det. Glänsande strängarna liksom. Så hör man, så ser man det är inte snus va? Late nighterna. Tonight show. Det var det jag hade med dig. Will you? Ja precis, så will you. Late night boss. Vi måste låta bra i rutan. Och så just sitter han där också. Låta bra i rutan. Och så ligger det 45 sekunder. Rakum kagdum padum dum padum dum. Fast jag vet det här är inte på något sätt ett uppmått för det är ju inte, utan det är där inne ju bättre grundljud. Men det är bra då, men det är inte uppmått på något sätt. Det är så jävla bra tempo nu, förutom på Mentally Damaged. Fan var det med jag klagade på. Mentally Damaged tog vi upp nu. Ja, den ska vi ta upp, ja. Den ska vi ska göra om det idag faktiskt innan vi åker härifrån. Sorry for the shame. Glöm mig Bob Esrin. Det är häftigt när man har det i sina anteckningar. Bara som en sån obs. Glöm mig Bob Esrin. Det känns redan mycket, mycket fräschare att bara gå upp fågelpjön. Det är för mycket toppar här nu. Ja, och speciellt som den enda vi ska använda inte får plats. Vilken är det då? Det går att stå och håller i den. Skit, stärkarna. Vadå skit? Den har varit med på Sweden Rock. Den måste vara bra ju. Marshall. Eller jag måste bli va. Vadå likadana? Bara köta massa skit. Du får ingenting gjort. Det är inte jag som varit här i en och en halv två veckor och inte fått ett trömljus där.
pickup. Vad menas med det då? Ja, ett eller noll eller två. Man har en mick, noll mick eller två mick. Jag vet inte, det är väl vad man har för mick i. Att låter så jävla många gånger. Jag har den känslan i kroppen när det är bra. Sen kanske då, det är därför jag vill ta fem tagningar. Sen kanske den känslan i kroppen när man kommer in och lyssnar, shit. Det är därför jag vill säga. Vi rip som diesel power rips eller? Man kände skillnaden. Ja. Kommer aldrig få jobbet som sån utrikeskorrespondent. Du vet, filmar kriget någonstans. För du kommer bara dit när allting är över. Ja, fredsmäklan. Ja, människor där. Precis när röken har lagt sig, då ser man click, break. Den människa där bak. Jag vet inte om det. Ta det från början igen. Jag tror inte jag har något klipp där och bara verkligen jobba. Det kommer inte finnas något heller. Finns inget. Jag sätter kolla på videon nu, två dagar eller DVD. Med fullt betong. Kolla en sån uppe kille där som inte var så snygg. Precis innan. We'll be right back.
den andra versen är helt... Ja. Has anybody seen my baby? She left when I talked to this lady. Nothing to do, nothing to do. Would you like me to kill you? Den var... Nej, kör det. Det här ljudet. Anybody seen my baby? She left when I talked to this lady. Nothing to do, nothing to do. Would you like me to kill you? Mycket bra. Är det någon som ska ha en bärs till, eller? Ja, jag har. Sunshine on my brothers. I drink when I see problem low. So low. Scream! Scream! Silence for the beats falling! Lyssna på han. Helvete, hur fan sjunger du egentligen? Var fan kommer det ifrån? Allvarligt talat. She left when I talked to this lady. Nothing to do, nothing to do. Would you like me to kill you?
här. Vi snackar ju hur många anteckningar. Kopplingen. Galen man som har gjort den här kopplingen. Du kan ju bara skriva stegrande. Berätta vilken del av plattan du håller på med den här bara. Körerna nu kommer... Axel och Olof kommer ju klockan 6. Och fan, vi ska göra lite stämmer nu tänkte jag. Så har inte min hemläxa riktigt och skrivit ner detta. Så jävlar, det blir helt nytt så tänk när man ska skriva ner det liksom. Man har melodierna i huvudet men så ska man kunna typ presentera för någon annan. Och stå där och gapa och skrika, det är bättre att visa vad det är för tonen ska sjunga, känner jag. Och det är lite det jag gör nu då. Och så är det gött att dubbelkolla också. Det är de här som är viktiga. Ja, det är bra. Ja, det är bra.
bättre. Cheese. Ja, det hände att det kan faktiskt hända att samplingen gör det utan att jag ska hålla på det som default. Intro, man, let's go.